Ja, Max, det blev seger i premiären, men det, du hade lite att göra. Ja, det var fullt upp alltså. Det var... Vi fick en bra start, vi fick göra en räddning och sen så kör man på flytet efter det liksom. Så att det var riktigt skönt faktiskt. Och vi fick en bra start målmässigt också. Ja, absolut. Skönt att få Kristoffer få sätta dit den. Mm. Så att det är riktigt viktigt och en riktigt bra start. Ja, han blev orolig där andra halvlek när de hade typ 1000 hörner på 5 minuter. Ja, alltså på ett sätt så var jag, alltså, jag tyckte ändå vi hade kontroll på hörnerna. Alltså, jag hade kontroll och jag tyckte att alla spelare hade kontroll. Vinden var lite, man visste inte riktigt vart bollen kunde hamna. Det märkte jag när vi körde på när vi värmde upp att bollarna stannade i luften för det blåste ju mycket. Men jag tyckte vi hade kontroll ändå. Mm. Vad är nyckeln till segern? Att kolla inte här eller vad? Alltså, vi får sponsra en skidresa till honom varje gång vi har matcher. Så att, nej, jag tycker att nyckeln är att vi alla kämpar och sliter verkligen till 110%. Det är det som är nyckeln till segern. Och vi har, måste säga att vi har ju flyt. Vi har ju två chanser. Ja, tre chanser om man räknar med Kristoffers ribba också. Men annars gör vi mål på våra chanser så vi är effektiva i alla fall. Verkligen. Bra. Tack.